Är det inte väldigt farligt att vara stuntman? Jo, det händer ju en del olyckor. Det är inte alla som kan bli stuntman. Jag hörde om den där mannen. Han som skulle hoppa över två höghus med sin motorcykel. Och så bara, smack! Fastnade precis på kanten, föll 8 våningar. Klarar han sig? Nej, jag tror inte det. Han hade nog inte övat tillräckligt. Brukar du öva mycket? Det är en valhona. Som lockar på en hane. Jag tror jag behöver lite frisk luft. Nu är klockan kvart över och den nya hemflickan har inte kommit än. Vad fan är hon? Jag tror att det är hon som kommer nu. Ni får dra av det här priset. Är hon polack? Vet inte. Tyst! Så. Hallå! This is where you're gonna be working. You have kindergarten 5 minutes over there. So you must go and get up Ninja at 5, okay? Heter flickan Ninja, eller? Var fan kommer du ifrån? Jakobsberg. Vadå, så du är inte från Polen? Jag har ju sett då med egna ögon, det är att du har druckit alkohol under arbetstid. Du har sett mig dricka Jag har på sett arbetstid. Dig själv, du har druckit på arbetstid. Så jag har varit tvungen att lugna ner, men sen har jag fått någonting av läkaren. Okej. Du mår inte bra. Nej, men alltså, jag vet inte vad som hände, men jag... Nej, du ska ta emot ett jobbigt budskap nu. Och det är att du är uppsagd efter 1 mars 2005. Känns och blir lilla vän, lilla på vän, lilla vän. Nu sätter jag mig på det min kommer plats. Bli bra. Nu sätter jag mig på min det plats kommer att bli och bra. Jobbar ja. Som vanligt och allt ta med dig den där så kan du. Här kan vi se. Allting kommer bli bra, förstår du? Okej. Okay. Ska vi se. Ja, de söker ju fortfarande lokalvårdare till Ullevi. Ja, men jag har ju sagt att jag inte vill ha något jävla städjobb. Det är det enda vi har. Ja, snälla. Ja, så vidare du inte har några andra kvalifikationer eller meriter som du glömde skriva upp förra gången du var här. Nummer 69. Jag vet vem du är. Du är Pekka Nilsson. Den där skådespelaren. Skådespelaren? Du snackar ju hela jävla tiden. Vad är det ni har då? Hur gör du? Hallå. Är inte du trött på alla idioter? Det finns bara idioter i den jävla stan. Vad fan håller du på med? Du ska ju stå på scen. Jag behöver min fritid. Fritid är för människor som inte gillar sitt jobb. Ja, men jag gillar faktiskt mitt. Jävla slöseri med talang. Högst upp bland hus. Jag brukar klättra högst upp på hustaken. Olivia. Hur mår du egentligen? Jo, jag mår jättebra. Det ska bli jättespännande. Vi från TV-kanalen föreslår att ni tar kontakt med era jurister. Det här ser vi som ett...